Är du arbetsledare i ett företag? Har dina anställda någon gång varit sjukskriven eller kanske varit borta av annan anledning? Eller har ditt företag kanske helt enkelt bara varit underbemannat? Det är ett problem som jag har de här företagen har sett på. Skistar, Icecart genom det, Dalskidan och många, många fler. Men vi har lösningar. Vi driver ett bemanningsföretag som kan förse de här företagen med extra personal på kort varsel med god kompetens och förmånliga priser. Några av de tjänster som vi erbjuder är bland annat högt utbildade skidlärare, skoterguider, ridinstruktörer, downhillinstruktörer, erfarna butiksbiträden och mycket, mycket mer. Det här är de tjänster som vi främst erbjuder företag i Sälen, för det är där vi känner att vi kan utnyttja vår spetskompetens och verkligen ge våra kunder vad de behöver. Men vi inriktar oss även väldigt mycket mot företagare i Vansbro kommun, där vi kommer ifrån. För att även ge dem en möjlighet att utnyttja vår fantastiska tjänst. Jag heter Rickard Adamsson och är VD i vår UF. Ja, jag heter Jesper Månsson och är marknadsföringsansvarig i vår UF. Under året som har gått så har vi marknadsfört vårt företag på flera olika parallella kanaler. Vi har till exempel syns på mässor, vi har synts flertal gånger i tidningar, vi har en Facebook-sida, WorkUF, som vi uppdaterar ständigt så ger våra kunder liksom vad som händer just nu i vårt företag. Sen har vi också skapat en hemsida, www.workuf.se. Där man kan gå in och läsa mer om vårt företag, våra tjänster, om oss som personer och liknande. Något som vi också ser väldigt viktigt på i WorkUF, när vi marknadsför oss, det är att vi använder oss av personlig kontakt. Det har märkt vi väldigt tidigt när vi startade upp ett företag. Då vi gjorde vår marknadsundersökning och var ute på möten med företag i Sälen. Hur viktigt det är att jobba med personlig kontakt. Jag heter Emlén och är ekonomiansvarig i WorkUF. Hittills har vi tjänat 47 000 och det är vi väldigt stolta över. Vi har nått över 60% av vår mål och det är vi väldigt stolta över. Och jag heter Ida Andersson och jag är assisterande VD i företaget. Och vår vision är att ha ett etablerat bemanningsföretag i Sälen genom loppet av 2 år. Vi ska även ha utvecklat koncept till större distribution som går ut. Har ni ett eget företag? Känner ni igen det här problemet? Väldigt vanligt. Glöm inte bort oss. Vi är WorkUF. Vi finns för er. Gå gärna in på vår hemsida, www.workuf.se, om ni vill läsa mer om oss som personer eller om företaget. Eller besök oss gärna i vår monter på 06. Vi är WorkUF. You call, we work.